Jag tänkte vara tyst i hela länge här, men sen började Jan-Olof tala om verksamhetsfrågor. Och då är jag tvungen att komma och känna mig. Leif Lindet, jag är överläkare på medicinkliniken, jag är specialist i intern medicin och kardiologi. Jag är fackligt engagerad sedan 16-17 år ungefär. Och det jag kände jag måste säga, det är att det lät lite nu så. Jag är jätteglad, Jan-Olof, att ni väljer att behålla kirurgin i Ö-vik. Och det är inte bara för rekryteringens skull, utan det är för att det är otroligt viktigt och nödvändigt. Det låter lite grann som att man kan ta ambulansen och åka till ett annat sjukhus, att det skulle gå lika bra. Och då vill jag säga att det gör det inte. Jag fick siffrorna idag på förmiddagen från överläkaren på akutmottagningen. För ungefär 10 år sedan införde jag prioriteringssystemet på akutmottagningen, som heter triage. Det gör att, betyder att den som är riktigt sjuk kommer först till doktorn. Vem ska komma först till doktorn? Och då värderar man det utifrån blodtryck, puls, andningsfrekvens, syresättning, alltså hur sjuk man är. Det finns olika sätt att se det. Och det betyder att de som är väldigt sjuka ska förstås doktorn komma till omedelbart. Och de som är allra sjukast, de blir röda. De som är lite mindre sjuka blir orangea, så det är olika färger. De som blir röda, det vill säga de som är allra sjukast, då ska doktorn släppa allt de har och springa dit. De som blir orangea ska man också släppa det man har från de röda först och så går man dit. Alltså omedelbart ska doktorn inställa sig till dem. Då undrar man hur många sådana patienter kommer till kirurgakuten i Ö-vik. Vi har 6000 besök till kirurgakuten i Ö-vik per år. Det är ganska mycket. 100 stycken ungefär varje månad är röda och orangea. Det vill säga att doktorn ska gå dit omedelbart. Hur kan man tänka sig bara att de ska åka ambulans i 2 timmar? När det system som vi har, som hela Sverige har för att bedöma hur sjuka patienterna är, säger att man omedelbart ska gå dit som läkare. För mig är det märkligt. De som blir röda, vilket är ungefär 5 stycken varje månad, som alltså är riktigt, riktigt sjuka. Av dem avlider 5-7%. I större studier är det 20%. Vi vet att Ö-vik är ungefär 7 stycken varje månad som måste opereras akut, gå direkt till operation. Det är lika många som läggs omedelbart in på intensivvården, 7 stycken varje månad. Att tro att man kan ta en ambulans och åka i 2 timmar och det inte skulle spela någon roll. Jag känner att mitt blodtryck stiger lite här, men det är helt fel. Alltså det här är människoliv som vi räddar på akutmottagningen i Ö-vik. Det här är ingen rekryteringsbefrämjande åtgärd, Jan-Olof. Men tack i alla fall för att du.